God morgon. God morgon. Eller något. Eller något. Det är morgon. Morgon. Vi har sovit 4 timmar. Nej. Och 36 minuter. Nej. 2 timmar. Och 36 minuter. Varför låg du? Ja, kallt. Hosta. Usch. Ja. Vi har sovit lite grann i bilen. Vi kom hit 1 någonting. För att komma hit så måste man åka väldigt mycket grusväg. 6-7 mil typ. Man måste nästan krocka med älg. Ja, bara nästan. Älg! Som det låter då. Ungefär. Och vi har gjort en lodisladdning på telefonen via en elstolpe. Ja. Och jättetrött. Nu ska vi äta frukost. Det är bra. Ja. Vi hörs sen. Puss, hej.